landets kanske coolaste man. Ingen annan klär sig fränare än han. Bär ett sorts brand av second hand, som när han står i färgad stubb på någon inrökt indieklubb. På slaget tre då har han plötsligt bytt stil. Börjar skriva sms på sin mobil. Och ganska snart så står det klart, det gått iväg från hans display till någon blonderad far och tjej. Är det efterfest på eran balkong? Så vi kan hålla fritt och dricka chardonnay i kartong. Sedan spelar vi en slag i omgång och gissar gamla goa låtar natten lång. Och när han väl fått slag på vår mest folkkära skatt, med sitt band. Fast det är ungt, regerar tungt hos varje kreditkolumnist till lika hobbyjournalist. Därefter ska man ut och ta några järn, och då kan han inte längre hålla spjärn. Så det som sker när ingen ser.